Matte 2. Uppgiften lyder så här. En rektangel har vi som har omkretsen 46 cm. Den ena sidan är 8 cm längre än den andra. Låt sidornas längder vara x cm och y cm. Och alltid bra att rita. Och jag har ritat upp en rektangel här. Ser du? Och jag har kallat den, precis som det står i uppgiften, låt sidornas längd vara x cm och y cm. Och då har jag kallat den här för x och den där för y. Omkretsen, den ska vara 46 cm. Det vill säga x plus y plus y. Det vill säga 2x plus 2y är lika med 46. Omkrets räknar man ut genom att plussa, addera ihop sidorna med varandra. Och nu så ska vi ställa upp ett ekvationssystem. Och vi vet ju att den här sidan, det ska vara skillnaden mellan de här två, ska vara 8 cm. Eftersom den ena sidan ska vara 8 cm längre. Så då får vi den första, x minus y ska vara lika med 8. Alltså den långa sidan minus den korta sidan, där ska det vara lika med 8 cm. Omkretsen ska vara 46, det vill säga 2x plus 2y ska vara lika med 46. Sen ska vi lösa det här ekvationssystemet då. För det är ett ekvationssystem när vi har en liten klammer där som vi har fått. Och då finns det tre olika metoder att lösa en sån här additionsmetod eller grafisk lösning. Om vi får dem uppritade, en bild framför oss med två linjer som skär varandra i en punkt. Då kan man lösa det grafiskt genom att bara läsa av i bilden. Men jag tänkte nu använda substitutionsmetoden här. Eftersom jag ser att här kan jag lösa ut ett x väldigt lätt. Men det hade funkat också även med additionsmetoden. Så då löser jag ut x i den här. Och då vill jag ju bara ha x kvar på vänster sida om likhetstecknet. Det vill säga jag vill ha bort minus y. Och då lägger jag till plus y på vänster sida. Och det får jag göra så fort jag gör exakt likadant på höger sida om likhetstecknet. Och då har jag att x är lika med 8 plus y. Och nu tittar jag på min andra som ekvation som jag har här. Och då byter jag ut x:et i den där mot just det som jag har fått här, 8 plus y. Eftersom x är samma sak som 8 plus y. Och det gör jag för att jag bara ska få y att jobba med här, så att jag får en enkel ekvation. Så två gånger så byter jag ut x:et till 8 plus y. Och sen har jag plus 2y och det ska vara lika med 46. Multiplicera in tvåan här, rita pilar för att minimera risken att göra fel. Det vill säga då glömmer du ingenting. 2 gånger 8 är 16. Plus, plus 2 gånger y som är 2y. Plus 2y hade vi där ju. Är lika med 46. Nu har vi, slår vi upp y-na, förenklar vi lite. Så 16 plus 4y har vi. Då är det här. 16 plus 4y är lika med 46. Vi vill bara ha y kvar, det vill säga vi vill få bort plus 16 där. Och det kan vi få om vi tar minus 16, för då blir det 0. Och då måste jag alltid göra likadant på höger sida om likhetstecknet. Så 4y är lika med 30, eftersom 46 minus 16 är 30. Vi vill veta vad 1y är, det vill säga vi måste få bort den här 4 gånger y står det här. Och multiplikation och division hänger ihop. Har jag multiplikation, sätt dit en division. För om jag dividerar med 4, då kan jag förkorta det här till en 1, alltså bara y där. Och då måste jag göra likadant på höger sida om likhetstecknet. Det är det där med 4 där med. Och då får jag att y är lika med 7,5. Och nu vill jag ju veta mitt x-värde också. Och då har jag ju löst ut x här. Y vet jag vad det nu är för siffra där ju. Det är ju 7,5. Så då sätter jag in det. Så x är lika med 8 plus 7,5 som blir 15,5 cm. Så nu vet jag hur långa de här är. 15,5 och 7,5. Och då skiljer det ju 8 cm också mellan dem. Då skriver du av den uppgiften i ditt kollegieblock, så gör du om den om en stund.